Att tillverka äppelmust är ett utmärkt sätt att ta tillvara all den frukt som av olika anledningar inte kan säljas för färsk konsumtion. Det handlar om frukt som frostskadats under blomning och fått korkrost, frukt som är för stor eller för liten i förhållande till olika kvalitetsregler samt frukt som skadats i hantering vid sortering. Frukt som helt enkelt inte ser så bra ut men som ur smak- och näringssynpunkt är lika bra som den som säljs i butik. Vilken äppelsort man väljer har stor betydelse för mustens smak. Mognadsstadium och hur och var äpplet odlats påverkar också mycket mustens smakegenskaper. När frukten sorterats sköljs den noggrant och transporteras till en kvarn för sönderdelning. Ett optimalt moget äpple kan rivas fint och ge ett högt mustutbyte, medan ett väl moget äpple inte kan sönderdelas lika mycket. Om äpplet är allt för moget går det inte att pressa ut någon must, utan det blir bara ett mos. Det finns flera olika sätt att pressa ut äppelmust. Här används en bandpress för att separera äppelmusten från fruktkött, skal och kärnor. Det behövs cirka 1,5 kilo äpple för att få 1 liter must. Pressresterna kan användas som djurfoder, komposteras eller fermenteras till biogas. Efter pressning pumpas musten till ståltankar för sedimentering. Vid sedimentering som sker över natten samlas större fibrer i tankens botten. Fibrer som annars skulle bli en tjock bottensats i flaskorna. Innan musten tappas på flaskor måste jäst, mögel och andra mikroorganismer hanteras så att musten blir hållbar. Detta görs genom pasteurisering. Pasteurisering innebär att musten hettas upp till 65-95 grader under tillräckligt lång tid. Ju högre temperatur, desto kortare tid krävs. 95 grader under 30 sekunder eller 85 under 2 minuter är vanliga temperaturer och tider. Även i en större musttillverkning är det mycket manuell hantering. Flaskorna plockas från pallar och ställs på ett rullbord som matar in dem i tapputrustningen. Där tvättas de invändigt med vatten och den varma musten tappas sedan direkt i flaskorna. Kapsyler sätts sedan på flaskorna som vänds upp och ner för att även insidan på kapsylen ska bli pasteuriserad. Den allra bästa smaken får musten om flaskorna kyls direkt efter tappning. Ju snabbare kylningen sker desto bättre, annars finns risk att musten får en kokt smak. Det gäller särskilt vid tillverkning av fiberrik must. Efter kylning blåses fukten av flaskorna och etiketterna sätts på. I det sista steget samlas flaskorna ihop för att lättare kunna hanteras och transporteras. Det är då vanligt att man använder sig av en krympfilm som genom uppvärmning sluter an runt flaskorna. Paketen kan sedan placeras på pall och ställas i lager för ytterligare nedkylning innan de levereras till butik för försäljning. Äppelmust kan lagras i flera år med god kvalitet. Musten ska då lagras svalt och mörkt för att hålla så länge som möjligt.